2, 1. Jag kan göra en sak till mig. Och så kan du ta och blåsa ut den där också. Dra, och så tar du nästa här nu också. Säg hej pappa så. Ja, det var min nästa replik. Okej. Det bästa med gatuteater, det är själva mötet med människor. Den här spontana glädjen som uppstår när främmande människor har kul tillsammans. Min föreställning handlar väldigt mycket om att leka med människor, leka med publiken, att ge dem en paus från vardagen. Det står en galning med en piska och ett barn här. Ingen springer fram och försöker stoppa mig. Välkommen till Göteborg. Det handlar också om att ge folk en upplevelse. Någonting att ta med sig hem. Vet du vad jag såg idag?